Hej och välkommen till Studio GIF, GIF Sundsvalls eget tv-program. Idag har vi fint besök i studion. Vi har gästen Simon Helg på besök. Välkommen Simon. Tack så jättemycket. Kul att du tog dig tid att komma in till oss här på Studio GIF. Och då vill vi höra lite med dig Simon om träningsveckan som har varit sen senaste vinsten här nu. Det var träning i värmen idag ute. Ja, det stämmer. Det var väldigt varmt idag. Men det var skönt att få ett pass i kroppen tycker jag. Hur mycket tränar man så här efter en bortamatch? Är det direkt dagen efter som man kör igång eller? Ja, alltså vanligtvis så brukar vi brukar komma hem beroende på om det är bortamatch eller om vi har varit hemma så brukar vi samlas olika tider på morgonen då. Sen brukar vi köra egentligen bara ett lättare pass med lite jogging och lite styrka kanske eller fotbollstennis eller vad det är, men det är väldigt lågintensivt då. Sen vanligtvis så brukar vi vara lediga 2 dagar efter match då, men det vart lite ändrat idag då, så att idag körde vi ett lite hårdare pass. Just det, GIF Sundsvall har tidigare lagt matchen mot Hammarby som skulle spelas på måndag till söndagen. Och det är för att två av spelarna i GIF Sundsvall är landslagsuttagna, det är Joakim Nilsson och Dennis Olsson. Och genom att vi flyttar matchen en dag tidigare i veckan till söndagen, då hinner de här killarna både spela matchen och vara med i landslaget. Så att det är därför träningsrytmen har störst lite för Simon och de andra. Men det här fina vädret då, hur går det att träna när det är så här varmt? Alltså det går ju bra. Men det är viktigt liksom att man fyller på med vätska och mat. Så där. Annars så kan det bli kämpigt. Och det kanske inte är optimalt att ligga och steka i solen hela dag innan träning heller. Utan man får spendera tiden på fritiden lite smart helt enkelt. Hur känner du i din kropp då så här långt i säsongen med de matcher som har varit och träningen och belastningar? Känner du dig pigg fortfarande? Alltså jag är ju pigg när det är dags för match liksom, men jag tillhör väl den typen av spelare som brukar vara extremt seg och sliten efter en match då, och behöver väl kanske en dag eller två för att återhämta mig liksom. Så just nu känner jag mig hyfsat fräsch ändå liksom, men det har aldrig varit något problem till match. Senaste matchen Simon så spelade du och från start och låg ju bakom det mesta när GIF Sundsvall vann mot Värnamo. Du låg bakom allt utom det som det blev mål på kan man säga. Ja. För chanser hade vi väldigt gott om och det var nästan alltid du som låg bakom dem på kanten där. Det kändes bra förstår jag förutom sista biten då. Ja, alltså det kändes jättebra. Det fanns extremt mycket ytor för mig att jobba på. Jag fick väldigt mycket fina bollar så att jag gick från den här matchen mållös, det kan jag inte se som något annat än en komedi faktiskt. Det är alldeles för dåligt av mig. Det var inte så bra gräsplan. Ställde det till det för dig i avslutsläget att bollen hoppade till lite sådär? Nej, alltså det är klart planen var inte optimal, men det är inte så att den var så pass dålig som man ska kunna skylla på det, utan det var bara, jag har bara mig själv att skylla helt enkelt. Ta revansch i nästa match förstås, och det är mot Hammarby där Simon spelade innan han kom till GIF Sundsvall. En speciell match för dig såklart på söndag nu då, Simon. Absolut, jag har ändå varit i Hammarby i 5 år då och har mycket känslor för den klubben och har egentligen alltid man har alltid önskat att det skulle gå bra för dem liksom, och jag som är Hammarby sen tidigare också har ju, jag vill alltid att det ska gå bra för dem liksom. Nu ställs man mot dem istället och ska göra allt man kan för att ta 3 poäng ifrån dem, och det är klart en speciell sits, men jag är ju så pass professionell så det är inga problem för mig, utan jag går in med inställningen att vi ska komma därifrån med 3 poäng. Tror du att GIF Sundsvall kommer vara det lag som för spelet i den här matchen? Ett topplag som Hammarby ändå ska vara då, kommer på besök till Norrporten Arena där GIFarna är starka. Räcker vår förmåga för att föra matchen? Ja, det är inget snack om, utan vi på Norrporten känner jag att vi ska alltid vara ett lag som har kommandot, och vi har så pass bra kvalitet i det här laget så att jag tycker att det är vi som ska styra och ställa. Vad tycker du om din roll i laget Simon som yttermittfältare, ibland på högerkant, ibland på vänsterkant? Alltså jag trivs ju på kant och det är det jag spenderar de senaste åren liksom, och som du säger, det blir ju lite olika beroende på vilken kant jag spelar, och nu har jag spenderat mycket tid på högerkanten och då blir det kanske att man kommer lite mer till avslut då, än vad på vänsterkanten. Men jag har ju ett bra skott så det är något jag trivs med. Det skottet fick vi se mot Ljungskile hemma här senast på Norrporten Arena när Simon var distinkt och tryckte in bollen i nättaket. En riktig pärla där Simon. Ja, det var fint.
Vi hoppas ju på repris då mot Hammarby på söndag klockan 15.45 när det är match mot Bayern alltså. Vad är det som har gjort att GIF Sundsvall har gått från två förluster till att vara så stabilt lag som man är just nu då? Med väldigt få insläppta mål, ett mål bara på slutet här och väldigt mycket gjorda mål. Ja, alltså jag tror egentligen att det var efter de två jobbiga första matcherna så tror jag att det var väldigt viktigt för oss att vi gick tillbaka till grunden och vi snackade mycket om att börja om från scratch helt enkelt och ta det hårda jobbet och täppa till bakåt liksom. Och i och med att vi kände att vi varit starkare och starkare defensivt så kunde vi också ha ett lite större mod och spela den fotbollen vi vill offensivt. Och jag tror det är mycket det att just nu så känns det som att vi är extremt starka bakåt och då kan vi också vara kreativa och spela den fina fotbollen vi kan framåt som resulterar att vi skapar målchanser och gör mål. Det ser väldigt bra ut för GIF Sundsvall och laget ligger på kvalplats nu då. Kan vi fortsätta att behålla de här positionerna i tabellen, kanske avancera ytterligare? Ja, det är inget snack om det. Vi har precis börjat med den här fina vandringen nu känner jag ut. Och det känns som att vi har mer att hämta ut av oss själva också. Så att vi kommer absolut kunna ligga kvar och placera oss på högre upp känner jag. Då tittar vi tillbaka på en annan sak som hände i veckan här. Fin besök har det varit från Bundesliga. Per Nilsson har varit och tränat med GIF Sundsvall, proffs i Nürnberg i Tyskland. Det är Joakim Nilssons storebror, hade du koll på det? Ja, det visste jag faktiskt. Ja. Vad ger spelarna i GIF Sundsvall att det kommer in en sån här landslagskille och gästtränar med laget? Ger det någonting? Ja, det är klart. Alltså, framförallt i min roll. Liksom, och som idag fick vi träna lite en mot en då, och man fick känna på det och möta en klassspelare defensivt liksom, och det är klart att man måste höja sig själv lite extra då för att ta sig förbi den gubben, och det gynnar ju mig liksom. Det är sånt som jag uppskattar att få känna på. Sen har vi, det är ju första passet idag som han är med när vi körde ett ordentligt träningspass tror jag, så att, men det är klart att det är bra när det kommer in kvalitetsspelare så att alla får höja sig lite. Ja, det är faktiskt ett välkommet besök där från Joakim Nilsson, storebror Per Nilsson. Då tycker jag att vi tackar Simon Helg och rundar av det här programmet som avhandlade förra matchen mot Värnamo och avhandlar också då lite grann inför matchen mot Hammarby. Tack Simon Helg för att du tog dig tid att komma hit och lycka till i matchen mot ditt gamla lag då. Ja, tack så jättemycket. På återseende från Studio GIF. Hej då!